Järvhöga-trilogin av Camilla Sten. Är det inte någon form av etnisk rensning där ute i skogen? Nu släpper vi alla för dem. Det är vinter, det är mörkt, det är regnigt. Vad hände egentligen? Oh. Nu är det den här karaktären. Hej och välkommen till Fantasykanalen. Idag ska vi prata om en hel trilogi böcker, nämligen Järvhöga-trilogin av Camilla Sten som kom ut mellan 2020 och 2022. Vi har ju tidigare pratat om den första boken i serien Bergtagen, men nu tar vi oss an hela trilogin som någon slags enhet. Egentligen skulle jag haft både Linnea och Stefan med mig idag, men Linnea är tyvärr sjuk. Men jag har i alla fall Stefan. Krya på dig, Linnea. Och välkommen Stefan. Tack så mycket. Och lyckligtvis är det så att både Linnea och jag har blivit kidnappade av samma magiska skog. Så vi kan höra varandras tankar. Perfekt. Och för att underlätta har jag dessutom fått sms. Så att jag har även med mig lite av Linneas uppfattningar som vi kan dra här. Ja, men exemplariskt. Skönt att höra. Men i Järvhöga-trilogin i alla fall då, den handlar ju om Järvhöga-området och där har pojkar alltid försvunnit, bara inget konstigt med det. Men i alla fall den första boken i serien börjar med att Marcus försvinner från Järvhögas anrika internatskola. Och gymnasieeleven Julia börjar ge sig ut för att försöka hitta honom och ta reda på vad som hänt tillsammans med Marcus kompis Emil och polisen Daniel och sin egen kompis Astrid. Så de försöker reda ut vad det är som händer med pojkar i det här området egentligen. Och spåren leder ut i skogen, kanske den här magiska skogen som Stefan och Linnea hänger i då. Och spåren leder också tillbaka till Järvhögas en gång mäktiga familj Elander. Och frågan är om det ens går att rädda Marcus när det som lever i skogen väl har fått tag på honom. Spännande, Stefan. Ja, jag höll på att säga att det är typiskt för svensk fantasy från stora förlag. Men för om man ser även på till exempel Norra Latin och Grimm av Sara Bergmark Elvgren så är det här. Det är pyttelite fantasy och väldigt mycket socialrealism. Ja. Det ska vara, folk har stora problem och sedan så kanske det dyker upp något lite övernaturligt. Ja. Det gör det, ska vi säga, annars hade vi inte tagit upp det på den här kanalen. Mm. Men det som får mig att bromsa mig lite grann där är att det ju även finns böcker som till exempel Dödsdansen och Den andra staden som båda har kommit nu nyligen. Där det är bra mycket mer av ett icke-realistiskt inslag, bra mycket mer fantasy. Så jag kan inte helt säga att detta är svensk storförlags fantasy. Men jag skulle ändå säga att det är en viss modell av fantasy som är rätt vanlig i Sverige. Ja, men precis. För det är det jag tänker också med den här synopsisen eller pitchen på de här böckerna. Att det är ju, det är ganska vad man väntar sig av större svenska, icke-realistiska böcker. Ja, men lite deckare, lite mysterium, lite skräckangränsande men också med lite magiska inslag. Mm. Men känns det typiskt? Tycker du, den här trilogin? Eller är det något som sticker ut? För mig känns det ganska typiskt. Men sen är det klart, sen blir ju varje sån här blir ju lite av sin egen grej. Mm. Och här skulle jag säga att det är just ett väldigt drag mot svensk deckare. Mm. Och där är det, för att nu bli en smula akademisk, för jag kan inte låta bli, så har ju brittiska litteraturvetaren Farah Mendelssohn har delat in i fyra olika sorters fantasy. Mm. Och det här är ett typiskt exempel på vad hon kallar för intrångsfantasy, att något övernaturligt tränger in i vår värld och det är farligt och hotfullt och det är gärna så, ingen tror på huvudpersonen som har upptäckt att det här är på riktigt. Mm. Och det blir mer och mer och farligare och det byggs upp hela tiden. Mm. Och påminner ganska mycket om en deckare. Det är just att, i alla fall en viss typ av deckare, där det i deckaren är liksom någon har mördat någon, ondskan har trängt in i vardagen. Just det. Så är det här lite grann då, fantasyn har trängt in i vardagen, men det är fortfarande något hotfullt. Ja. Och det tycker jag man ser väldigt tydligt i Järvhöga-trilogin. Och visst är det lite så att det är både här men också generellt i den typen av litteratur att det också återspeglas lite i miljöerna. Det är vinter, det är mörkt, det är regnigt. Det är inte så här
glittrande solskensdagar på havet vi snackar om här, eller hur? Ja, i sista boken är det faktiskt sommar. Så ja, att, ser man på. Årstiderna kommer och går. Precis, men särskilt kanske i början av trilogin så absolut. Det är det här, det som man kanske är van vid från svenska deckare. Och tar jag inte alldeles fel, har väl också Camilla Sten skrivit en hel del deckare. Så det är nog inte konstigt. Och det fungerar. Mm. Det ska jag inte säga annat om det. Det är man bara, så länge man inte väntar sig 25 drakar som kommer farande över himlen. Då kanske så man är lite fel ut. Ja, då skulle man nog ha läst R.R. Martin istället. Men är man inne på just att det här, här är det just väldigt subtil fantasy. Mm. Då fungerar det jättebra. När jag läser så känner jag det. Vad kommer hända? Hur ska det gå för de här karaktärerna? Men hur fungerar själva fantasyinslagen då? Kittlar de din fantasy-nerv? Ja, det får man ändå säga. Det är ju en mystisk närvaro i skogen vi talar om. Ibland ser man skepnader i skogen. Mm. Och vi får den historiska bakgrunden till dessa, den här mystiska närvaro i skogen och vad som händer och så här. Men det blir, för att verkligen kittla fantasynerven skulle det ha behövts mer. Men då hade det varit en annan modell av fantasy. Får det erkännas. Mm. Här är det lite mer där skräcksaken finns. Ja, men lite krypande sådär. Men det låter ju som att spänningsmomentet funkar bra. Du säger att man är nyfiken på att höra vad som händer. Mm. Det låter som att också själva flowet och språket fyller sitt syfte då. Har du några tankar om språket? Ja, det är skickligt skrivet tycker jag. Det är liksom inget jag har att klaga på, utan Sten är verkligen en skicklig skribent. En sak jag funderade på är att hon verkar inte känna till några orter på västkusten, för att det var lite elakt. För det är hela tiden att den elaka familjen Elander har en fabrik på västkusten och någon har kontakter på västkusten och någon har varit på västkusten. Det är liksom, det är ett stort töcken. Ja, det är ju ett minus för oss göteborgsbor. Ja. Kanske, ett litet ett. Ja, ett väldigt litet. På det hela taget så språk och berättarteknik fungerar extremt bra. Mm. Och jag tycker också det har lite blivit en grej, kanske framförallt i och för sig i amerikansk fantasy, att det ska vara, om man har flera olika karaktärer man följer, så ska gärna kapitelrubriken vara namnet på den karaktären. Så att det verkligen inte går att missa. Nu är det den här karaktären! Missa inte det! Detta visar Sten att man klarar sig alldeles utmärkt utan att göra. Man fattar på första meningen vem man följer i det här kapitlet och så är det bra med det. Ja, för hennes point of view-karaktär är ju väldigt olika sån karaktär. Liksom. Mm. Det är inte, som jag tänker, väldigt lätt att blanda ihop dem. Men hur funkar de som blick in i berättelsen, tycker du? Bra. Det är som sagt, de är olika. De har olika utgångspunkter, olika relationer till den här pojken Marcus som försvinner. Och lite spoilers måste vi nästan ha, annars kan vi inte prata om hela trilogin. Så jag avslöjar ändå att de faktiskt hittar Marcus. Mm. Men det är inte bra för det. Nej. Så, det finns mer problem. Ja. Ja. Men de har olika relationer där i den lilla orten Järvhöga där alltihop utspelar sig. Mm. De har olika ingångsvinklar till livet. De har olika problem på olika sätt. Och det blir en snygg kontrast mellan dem. Roligt. Jag skulle också gärna säga någonting om politik, om det går för sig. Ja, självklart. Om inte producenten stänger av nu. för att det är nämligen en intressant politisk vinkel, tycker jag, i den här trilogin. Mm. I och med att det i mångt och mycket handlar om den elaka familjen Elander. Det är att göra det lite för simpelt, men den inte helt moraliskt roliga familjen Elander. Den problematiska. Ja. Där visades också ganska tidigt. De har offrat pojkar under många hundra år till skogen för att få fördelar. Mm. Och det är vissa även i berättelsen samtid som tycker att jo, men det kan man ju liksom. Det får det vara värt. Det här mystiska i skogen kan göra så att Järvhöga får det fantastiskt bra. Okej. Okay. Mm. Så här finns liksom klara vinster att få. Mm. Och jag har svårt att läsa detta på annat sätt än som just den här frågan. Är det rätt att offra några få i ett samhälle för att den stora massan ska ha det bra? Och där finns det definitivt kopplingar till politiska debatter idag. Absolut. Är man i närheten av pengar i de här böckerna så är man sannolikt ond. Det finns något exempel. Rektorn på skolan, på läroverket, är
sannolikt ganska bra betalt och hon är god, visar det sig. Också tidigt, så det är inte mycket till spoiler. Men annars är det, kommer man från pengar, då är man sannolikt ganska oetisk. Ja, ja. Men har det med gamla pengar att göra eller med nya? Det verkar inte spela någon roll. Mm. Och även, det finns ett tillfälle i trilogin där en skurken får vi nästan säga, beskriver hur bra det skulle kunna bli i Järvhög om man bara gjorde sådär. Mm. Och de som kommer från lite enklare bakgrund av huvudpersonerna tycker att det är helt fruktansvärt. Emil som har rika föräldrar tycker att det är ju monstruöst, men bara, ja, kanske. Vidrigt men värt att tänka på. Ja, så det är som att han har växt upp i en rikare familj gör att han är mottaglig för den sortens idéer. Så spännande. En klar koppling mellan pengar och dålig etik. Ja. Är det med mening, tror du? Eller är det en slump? Svårt att säga, kanske. Jag tror ju att själva det politiska budskapet är mycket väl medvetet. Mm. Så. Men just den här närheten till pengar, att det där korrumperar. Där blir man mer osäker. Mm. Pengar korrumperar. Jag vågar inte säga det. Det har jag inte kunnat läsa ut, tycker jag, av texten. Camilla Sten, kommentera om ifall närheten till pengar gör det ond. Vad med mening? Men ja, det här är ju som sagt en trilogi av böcker. Bergtagen, Midnattsblot och Eldvakt. Hur jämför sig böckerna med varandra, tycker du? Jag skulle säga att det är, och om jag har uppfattat Linnea rätt så är jag med henne på detta också, att jag tycker att mittenboken höjer sig inte riktigt till samma höjder som de två andra. Mm. Kanske delvis för att i både första och sista boken så finns det en historisk bihandling. Mm. Det vill säga att det är en... man följer en person på 60-talet, olika personer i de olika böckerna. Och då sitter man som läsare och lägger pussel mellan vad som hände på 60-talet, vad som händer i nutid och så. Och det saknas i mellanboken, vilket kan vara en förklaring kanske till att det känns lite mer långsamt där. Mm. Men annars, de löper bra in i varandra i övrigt, låter det som. Det tycker jag. Helgjuten trilogi. Ja, perfekt. Har du fått några transmissions från Linnea under tiden vi har pratat här? Ja, jag hör hennes tankar som spöklika viskningar i mitt huvud. Nej, det är bara de vanliga spöklika viskningarna. Där var Linnea. Jo, nej, det Linnea meddelade det och bara med hälsa att hon tycker du... Hon, det var särskilt i första boken väl lite fantasy som vi har pratat om här redan. Att... Det är väldigt subtilt, så att säga. Mm. Men annars att språket fungerar bra. Mm. De moraliska eller etiska ställningstagandena tyckte hon också fungerade väldigt bra. Tyckte att det var uppfriskande men lite förvånande att skogen är fienden i denna tid när det klimat och natur vanligen är mer uppvärderat, så att säga. Mm. Möjligen kan man tolka, säger då jag, hade jag sagt till Linnea om hon varit här, att man möjligen kan tolka det som att det här med viskandet är vad som är fel på skogen. Mm. För det visar sig att det nog är människor långt tillbaka i förhistorien som har skapat detta. Ja, ja, ja. Så då kanske det ändå är människan som ligger bakom. Men nu, detta är bara spekulationer från min sida. För det är ju ett tema som dyker upp ibland ändå, att naturen har blivit lite korrumperad och därmed hotfull och farlig. Ja. Liksom. Jag tänker på Naomi Novaks Uprooted till exempel, det är väldigt mycket så. Ja. Precis, och det skulle man nog kunna få in här. Mm. Och även, och det talas mycket om klimatförändringar i trilogin. Så det finns medvetandet om den här biten finns definitivt med. Spännande. Så, ja. Nej, så det. Men sen hade Linnea också en väldigt intressant bit. Nämligen det här, den första Erlander som ska ha kommit i kontakt med dessa varelser i skogen är en viss Thorvald Erlander som ska ha svultit svårt någon gång 1600-1700-tal, tror jag att det är. Mm. Och då tagit sky i sin kolmila. Mm. Och Linnea frågade hur i herrans namn är det möjligt med tanke på att en kolmila, själva poängen är att den är helt kompakt. Kommer din syre i en kolmila så blir förbränningen fel. Då blir det inte kol, då brinner det bara upp. Så det är liksom, det går liksom inte att gå in i en kolmila. Så där är lite grann. Men jag tror jag har varit i en kolmila, känner jag då. Är du säker på att det inte var en kolmilarkoja eller något? Jo, det var sånt nog en kolmilarkoja då. Ja. Det låter jättesannolikt.
För det behövs ju så kolare någonstans att bo. Ja, men, precis, ja, men då är det en sån jag har varit i. Skönt att reda ut om själva milan liksom, ja. Ja, det låter alltså, svårt då, det förstår jag. Och där kommer jag att tänka på det att just Erlander uppfattar jag som ett typiskt borgerligt 1800-talsnamn. Mm. Och någon som är kolare på 1600-1700-talet borde snarare heta Andersson eller Persson eller någonting sånt där. Liksom, man tog över faderns namn. Just det. Så här blir frågan då ifall det här är liksom någonting inlagt här, att familjen Erlanders förklaring är inte korrekt. De har bara hittat på detta. En liten konspirationsteori här. Vad hände egentligen? Precis, finns det mer att rota i här? Spännande. Ja. Precis. Men med det sagt, tack Linnea i eten här. Ja, precis. Är det dags att diskutera slutet? Jag då? Tror det är dags att diskutera slutet. Spoilervarning. Precis, nu släpper vi alla fördämningar. Ja. Oj, oj, oj. Slutet, Stefan. Slutet. Ja. Där slutar det med att de tar livet av de här mystiska varelserna i skogen. Marcus visade sig ha en som koppling. Han skulle blivit ett offer till skogen, men han räddades i slutet av första boken innan det här offret kunde fullbordas. Mm. Och det betyder att det är en öppen länk, och den kan de använda för att ta död på de här varelserna. Som Linnea uttryckte saken, vad i hela friden var det som hände egentligen? För det här är inte alldeles klart, men på något sätt tar Marcus livet av sig eller försvinner liksom. Puff, puts väck. Och det leder till att den här länken, tror jag, inte kan stängas och varelserna i skogen förblöder. Eller deras kraft blöder ut, i alla fall så jag tolkar det. Men det är inte alldeles klart vad som egentligen händer på slutet. Men någonting mörkt åt det hållet. Ja. Mm. Och där får mig att fråga, med tanke på att vi vet att de här varelserna i skogen är tänkande, kännande varelser. Ja. De har liksom, huvudpersonerna har haft långa dialoger med dessa varelser när de besatte Marcus ett tag. Så vi vet liksom att de är sentient, skulle man säga på engelska. Jag vet inte om det finns något bra ord på svenska, men, ja, men medvetna varelser. Vi får veta att det är tusentals skepnader in ibland träden där mot slutet. Och just det här att de förblöder under ganska lång tid, ja, det låter grovt. Obehagligt. Ja. Så är inte detta folkmord? Är det inte någon form av etnisk rensning där ute i skogen? Jo, det är det väl, antar jag. Per definition på något sätt. Men då känner jag ju, om vi ska moraliskt överväga detta, kräver de konstanta människooffer för att överleva? Det verkar så. För det är ju jobbigt. Ja, precis. Det är i alla fall så det framställs. Ja. Att de kommer att röva bort fler så som de har rövat bort folk under århundraden. Är alla varelser delaktiga i detta? Eller är det a few rotten apples, som man säger? Det vet vi ju inte. För det är ju en viktig fråga. Det känns som man kunde bedöma detta. Med tanke på att det har gått att prata med de här tidigare i trilogin, hade det varit helt omöjligt att förhandla med dem. Ja, just det. Så, nu har vi ett sätt att ta död på er. Kan ni tänka er att äta kaniner istället? Nej, det hade nog inte funkat. Det behöver nog vara människooffer. Så jag säger inte att det är en lätt fråga. Nej, på något sätt. Men det är ju intressant. Och det sätter ju det här som du pratade om innan. Det här är det okej att offra några för andras skull. Ja. Ännu mer på sin spets. Ja, då är det inte bara materiellt välstånd utan faktiskt liv på andra sidan också. Det är faktiskt en bra poäng. För att undvika att offra ett litet grupp människor för hela Järvhöga så tar de död på en grupp varelser i skogen för hela Järvhöga. Ja, precis. Ja. Så på sätt och vis löser de sitt etiska dilemma genom att göra precis vad skurkarna skulle ha gjort på ett annat sätt. Ja, precis. Så vitt jag kan se. Det är spännande. I alla fall. Det är ju jätteintressant och det är värt att prata om. Men det är också en ganska klassisk avslutning på en så här gott mot ont. Men så här, var alla orcher onda? Förtjänade alla de att ramla ner där? I alla fall är det som blir i filmen när allt ramlar ner i någon slags chasm. Ja, men det är ju lite det här att är det rätt att utrota ondskan? Vet vi att det är det enda sättet liksom, precis, att få det bra? För det framställs i slutet av sista boken så är det mycket att nu att det är ett sår som har börjat läka. Och det verkligen framställs som att det här var jättebra. Mm. Samtidigt, men det gick verkligen att prata med de här varelserna. Liksom. Ja. Så,
Ja, det är jätteintressant dilemma faktiskt, tycker jag. Utan några bra svar som det brukar vara intressanta dilemma. Ja, det är väl kanske det som är tecknet på ett ordentligt moraliskt dilemma. Ja, det är väl det. Och man blir ju också alltid glad över ett slut som man känner att man behöver diskutera med någon. Det är ju det är en härlig känsla att gå upp i varv lite, även om det är oavsett anledningen så. Men vad tycker ni om det här dilemmat? Vi vill ju gärna ha mer input på detta, tänker jag. Precis. Debattera med oss. Debattera moralfilosofi i kommentarerna. Precis. Står vi bara här och gaggar? Är det självklart att man skulle ta död på de här monstren? Berätta för oss. Precis, vi vill veta. Men om vi ska sammanfatta detta till ett betyg för hela trilogin då. Bergtagen har vi redan pratat om. Den fick snittbetyget 3,25, om jag inte minns fel. Precis. Vad säger du, Stefan? Hur många mystiska skepnader vill du ge trilogin? Blir det bättre eller sämre än den första? Jag vill ge den här trilogin 3 mystiska skepnader. Solid 3. Och det var också samma som jag gav Bergtagen när vi recenserade första boken. För att det... Det är som sagt helgjuten, solid trilogi med en liten gnutta fantasy i. Och det är precis vad som är meningen och det fungerar bra. Mm. Så, inte mer med det. Och jag har också, ska vi se här, Linnea viskar att även hon tycker att en 3 är det lämpliga betyget. Låter lite som att du har kuppat Linneas betyg här. Kan vi bekräfta att detta är hennes vilja? Vi får be Linnea bekräfta i kommentarerna. Precis. Så, men viskningarna tyder på en 3 även där. Ja. Väldigt så en stabil 3 för Järvhöga-trilogin då alltså. Precis. Och glöm inte att gilla den här videon och dela till en vän som behöver en ny trilogi att läsa kanske. Och följ oss på Instagram och på Twitter där vi heter Fantasykanalen och Fantasykanalen 1. Tack så mycket för detta, Stefan och Linnea i eten eller i skogen. Och häng med på kanalen, prenumerera så ses vi nästa vecka.